7. Klockan är 7. Du har varit vaken i 2 timmar kanske. Och så här är det varje morgon. Jag somnar vid 9 kanske. Vaknar jag mitt i natten av att jag behöver pissa. Så då pissar jag i en flaska. Sen går jag och lägger mig igen. Jag är rätt blöt kan man ju säga. Mina skor, de är fortfarande förmodligen pissblöta. Sovsäcken är fuktig. Nu har jag 2 värmeljus som jag började använda idag. Jag tänkte jag ha igång dem en timme eller någonting medan jag käkar frukost. Min frukost är där under. Jag vet inte hur gött det ser ut, men gött. Eller inte. Så här är det att cykla till Nepal. I alla fall för mig. Så har mitt tält gått sönder mer och mer. Helvete vad trött jag är alltså. Det tar alltid typ en timme för mig från att jag satt mig upp liksom till att vakna. För jag sover så dåligt. Det måste vara en övergångsperiod. Jag måste ju vänja mig snart. Det funkar inte. Hur som helst, idag så ska det bli lite finare väder. Jag tror inte det kommer regna något mer faktiskt. Det känns som att hoppet överger mig annars. Igår cyklade jag 10 mil drygt. Det regnade ju 90% av tiden. Solen tittade fram 2 minuter ungefär. Jag var blöt. Jag var tvungen att ställa upp mina skor och torka alltihop igår. Fast det är inte torrt. Mina skor är inte torra. Så jag cyklade 10 mil igår och jag kan säga att du har i stort sett bara raksträcka hela vägen. Raksträcka, det är helt sinnessjukt. Alltså det är bara rakt. Det är ju inte fint. Det är inte vackert. Så är det med det. Nu ska vi se om mina värmeljus gör någonting här. I'll be back with you. Jag cyklade kanske i en kvart, 10 minuter. I och med att cykeln är så hårt packad och att jag faktiskt kör på en landsväg så är det rätt mycket hålor och grejer. Och jag körde ner i 2 hålor bara typ 15 meter därifrån. Och så helt plötsligt så lät det. Och själva charmen med det här, det är att jag har ju sagt till mig själv att jag inte vill lära mig hur man fixar ett cykeldäck. Utan jag ska lösa det på vägen. Och då har någon här lagt upp en video. Okej, så här gör man då tydligen. Det är därför man får 3 sådana här. Jag trodde att det var spares ifall det går sönder. Jag tror att man gör så här. Haha. We're gonna start by pulling the tire side. Ja, men där måste man ju skruva loss allt upp här. Annars går den ju inte ut. Så, kolla! Tada! Ska vi se här vad det är som har orsakat all denna smärta. Ja, det skiter vi för det är ju helt jävla omöjligt att hitta. Här ska ni få se. Den här lilla stenen. Det ser ut som en vässad flintabit. Eller ett helt vanligt gruskorn. Ja, nu när vi har tagit ut det där vassa föremålet som eventuellt ligger kvar, vilket det gjorde för mig, så ska jag dra loss den här tuben. Så ska jag fylla den här med lite luft. Just to give it a little bit of shape. Så börjar man med ventilen. Så ventilen går in där. Pang. Fram till nu har det här varit ganska enkelt, men det här var inte det lättaste. Nej, det här var inte det lättaste. Här sover jag i natt. Kolla, det här är ju så guld. Jag körde couchsurfing idag för första dagen. Det här är ju nice alltså. Jag har inte varit inne än. Jag vet inte, jag tror det är låst. Jag vet inte var nyckeln ligger, men nej, det var det inte. Här inne ska jag sova. Tror jag. Det här kanske är hennes stuga. Hon hade en hund i alla fall. Hon kanske bor här. Det märker vi när hon kommer. Här är ju också öppet. Här var något annat. Ja. Jag vet inte vad det här är. Så här ser det ut här inne.
Det luktar höns där inne. Life is not the worst thing you have, and in a little bit the coffee's done. Jag vaknar precis, så nu ska jag hänga upp lite kläder på tork. Klockan är 8. Sen ska jag dra. Jag hittade precis en hemsida som heter Warm Showers. Man registrerar sig och sen så får man använda folks dusch. Man åker förbi. Idag ska jag till Rostock. Det fanns typ 10 hosts där. Så nu så ska jag slagga hemma hos en kille. Jag bara skickade sms. Bam, bam, bam. Så nu kommer jag få slagga där. Tvätta. Vilket är fucking awesome. Och sen så ska jag ta med mig mat och laga lite käk till honom.